Ja, jag tänkte läsa ett par rader från baksidan på en bok här till att börja med. Som, ja ska säga, anslag till dagens lilla mys då. Och då är det så här, under hela 1900-talet var Stockholm ett naturligt nav för diplomater och politiska dissidenter. Tack vare Sveriges neutrala hållning och geografiska läge blev staden också ett attraktivt tillhåll för främmande makters spionverksamhet. Särskilt under andra världskriget utvecklades Stockholm snabbt till en unik samlingsplats för de krigförande parternas underrättelsetjänster och förvandlades därför till ett slags, ja, Nordens Casablanca. Med kalla kriget flyttade verksamheten in i skuggorna med en febril jakt på utländska spioner och egna förrädare. Den som skriver det här, det är Wilhelm Agrell som inte ska ses som något moraliskt föredöme, men han gör det för att, så att säga täcka över spåren. Hans bokserie är så att säga en skademinimeringsbokserie, men för den sakens skull kan man lite till. Då lägger man lättare hela pusslet. Den här boken ser ut så här och ja, som spioncentral har vi anfört som tema. Det är ganska lätt att verifiera de saker vi håller med att säga på föreläsningar om man så att säga korstabulerar med Agrells böcker. Då blir det ganska klart. Och eh, ja, då är det dags. Då är det den fjärde, är det inte det? Jo, fjärde i tolfte. 2020 och nu jävlar händer det grejer. Det måste man faktiskt säga. Vågorna slår in över landet och eh, ja, då är det dags. Då är det dags för Ja, Expressen är tvungna att gå ut och säga att eh, gangsteradvokaterna måste rensas. Okej? Okay. De här håller på och ja, gör så att säga, moraliskt tvivelaktiga saker i förhållande till olika lagrum. Sanningen är ju den att eh, hela det skrået, det är inte de vi ser, ser skrika lungorna ur sig för att kritisera, kritisera systemet som försörjer dem. Det ser vi ju liksom inte, helt enkelt. Och det finns ju en anledning till det naturligtvis. De här jättestora globala företagen har hordvis med advokater. Och det finns en anledning till att Robert O'Brien tycker att det handlar om det svenska rättssystemet. Advokatyrskrået? Nej, helt enkelt. Och Det blir bara värre såklart. Det är ju inget mycket att snacka om. Det kan alla se. Och eh, Det här sitter intimt förknippat globalt som vi förstår om inte annat utifrån den här lilla inledningen som jag börjar med. Det här har alltså hållit på väldigt, väldigt länge och är väldigt, väldigt fördjupat. Och Det krävs ju naturligtvis eftersom hela kalla kriget var en bluff. Det här är så institutionaliserat i svenska samhället att det saknar motstycke globalt. Det är faktiskt så att Nordens köpmän från Venedig, det var en kuplett som Karl Gerhard skrev. Och ja, vad ska man säga? Sa de Casablanca i liknelsen här? Eller sa Agrell Ja, och så vidare. Det är som det är och det måste man ge akt på när man diskuterar i politiska termer och analyserar geopolitik. Det är bara det som är grunden och ingenting annat. När det här då, utländska valinterferenser i amerikanska presidentval, kommer upp på tapeten så blir det med viss naturlighet på det viset att de här underrättelsetjänsterna där är ju som sagt någonting som har växt över tid och blivit allt mer osynligt. Det är ju ingen som vet riktigt vad de här underrättelsetjänsterna pysslar med någonstans. Och inte inom underrättelsetjänsterna heller, för där är det celler och need no basis som utgör grunden och det vore väl kanske någonting att ta tag i för fler länder än USA som håller på nu. Och när man har USA på tal så kan vi ju konstatera att det var väldigt länge sedan då. Redan 2006 så gjorde man då testkörningar med de här Dominion-maskinerna och konstaterade att det här var helt för jävla fult helt enkelt. Det gick och fuska hur mycket som helst och det har ju sedermera krypit fram allt mer nu. Och bevisningen blir ju allt mer handfast när medierna har skrikit lungorna ur som att det inte finns någon. Det är ju bara som det är och det kommer att komma mycket mer bevisning. De som är guvernörer och så vidare, de dras åt från ena hållet av till exempel den amerikanska utrikesministern. Och andra sidan då så är de tvungna att nu backa på det här med valet och säga att nej, vi måste nog räkna om ändå och så vidare. Och som vi sa från början så är det här alltså frågan om all upptänklig fuskverksamhet som går att uppbringa. Alltså. Det går inte att göra mer tror jag. Det är otroligt mycket billigt fusk alltså. och det så att säga, är ju ett tecken på desperation i det här. Och Det är många tecken nu som tyder på att, så att säga, när det gäller Sverige då till exempel, så kan man ju säga så här, det är föga troligt att de här globala bolagsintressena håller grundstumpt som de alltid har gjort. De har vikt sig duktiga tag. Men därmed så är det nog också så här att de kommer att fulköra i det sista. Det kommer de att göra, det vill säga de ger sig utåt men befolkningen tänker de inte låta slippa undan. De tänker behålla vad de kan här hemma, även om de förstår att utomlands är de faktiskt körda nu. Och det får naturligtvis en del otrevliga konsekvenser. Naturligtvis, men det handlar om en enda sak och det handlar som vanligt om vad ni gör och vad vi gör tillsammans framför allt. Och vi är som vanligt djupt tacksamma för att ni följer kanalen, ser till att den växer som den gör, ber era vänner prenumerera ordentligt. Alltså det är fantastiskt bra. Det är, vi är jättetacksamma för era gåvor och bidrag på Swish och Patreon och att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Allt som vi skriver ja, och det så de ledande grejerna finns på karlnorberg.se, så det är bara att googla i sökrutan eller sö använda sökrutan så hittar ni fördjupningar så det räcker. Och eh, det är mycket sådana här översignaleringar nu som gör att vi kan vara rätt säkra på att det här spelas baklänges nu mot den djupa statens vilja. Nasdaq till exempel går ut och flaggar med LGBT-flaggorna då. och ja Pride-verksamheten i princip. Alltså. Och nu ska man då kvotera in folk i bolagen, alltså på sexuella... Vad man ska säga, upplevda sexuella preferenser då kan vi säga, eller könstillhörighet då. Och det här är ju ingenting som den amerikanska marknaden och befolkningen tycker är något särskilt seriöst. Och det innebär ju naturligtvis att det har sin grund i att man anser att Nasdaq är någonting som man ska sänka förtroendet för helt enkelt. Nasdaq i sin tur kontrolleras ju av Investor och Förenade Arabemiraten då som kontrolleras av Investor. Så det är vad det är som vanligt. Vems telekominfrastruktur det här handlar om i de här frågorna, det är också helt givet. Vem som följaktligen kan sitta och tappa av på vägen. Det är också helt givet. Och det behöver man ju inte liksom vara sådär skitsmart för att tänka sig att det har faktiskt hållit på ett tag på det viset. När det gäller valet i USA så är det nya sådana rättsfall som Pumpas in fler och fler och fler, fler. Mer och mer bevisning, mer och mer teknisk bevisning. Alltså mer sakliga grunder. Och nu har ju de skrikit lugnare så det finns ingen bevisning. Nej, men nu har de fått ställning till bevisningen i domstol istället. Och då är inte det samma sak som de kan sitta och opinionsbilda kring det här och spinna som de vill. Nu går det inte för tidningen att spinna det här överhuvudtaget. Nu är det inne som inne. Det är bara så. Och nu kommer det att hamna mellan skål och vägg helt enkelt. Mellan hammare och något hårt. Hammarstädet till exempel. Och ja... Lin Wood och Sidney Powell har naturligtvis inte legat på latsidan utan de håller rallyn och förklarar att det är viktigt att folk tar sig samman nu och ställer sig upp och säger ifrån att vi måste stå upp för våra rättigheter själva. Vi kan inte förvänta oss att några folkvalda i det här systemet kommer att göra det. I alla fall inte några folkvalda, nuvarande folkvalda. Det är precis samma sak i Sverige. Det finns som alla vet och alla kan se nu, ingen i den politiska marionettåldern som överhuvudtaget adressera den här typen av frågor. Det finns ju inte. Hur kommer det sig? De, alltså, de största frågorna i, ja, i den moderna människans historia nu, kan vi väl säga så här. Det här valet och valfusket i USA och sen den här pandemin, då, om man ska tro medierna. då. Men varför säger inte politikerna någonting? De folkvalda. Naturligtvis säger ju statsministern någonting, svetsloppan. Men det är väl inte liksom Det får vi nästan... ja, han är ju så att säga vad han är e, helt enkelt. Och en god docka husse. Det är ju, kanske alla börjar förstå att det är svårt att se det som någonting annat vems ärenden han främst ränner i sina utstakade politiska rännabanor Helt enkelt. Och det handlar ju om opinionsbildning det här nu. och... Eh, det handlar om att få folk att vakna. Det handlar om att folk ska förstå. Och det är fantastiskt att se hur bra det här går, att hur duktiga ni är. Det är lite mindre fantastiskt att se hur det fortfarande svävas på målet om vad som egentligen är kärnan i hela det här spektaklet och vad som måste åtgärdas. Att det finns liksom en parallellstruktur som är global och globalt verkande. Det här finns att läsa i öppen text om man bara letar och lägger ihop det med annat. Det är precis det här som är problemet. Verka utan att synas är vad det är. Helt enkelt. Det gör man för att få informationsfördel. Det gör man för att kunna gynna sig själv på andras bekostnad. Annars hade det inte behövt vara så. Det är inte svårare än så. Helt enkelt. Och vi kan väl tänka oss att det blir lite värre här nu, framåt helgen i det här. Och, eh, Donald Trump han höll det viktigaste talet han någonsin har hållit häromdagen och eh, det är naturligtvis duktigt censurerat på sina håll och amerikanska medier de gör ju vad de gör helt enkelt och det, det gäller speciellt och Det kommer vi tillbaka till, vad det är, hur det här nu ska adresseras och hur, alltså, hur det ska hanteras ifrån amerikansk sida och det kommer få förödande konsekvenser för hela internetverksamheten som den har varit. Helt säkert, och det kommer bli till det bättre för alla andra som inte är techjättar och den djupa staten. Det är också helt säkert. Och eh, det händer en massa saker i vår omvärld, konstiga utspel som verkar märkliga. Men det ska vi knyta ihop i det här också. Och- eh, det går ju så långt att Expressen är tvungen att säga att Donald Trump la fram sina bevis för valfusk. Och det kommer bara mer bevis. Det kommer, nu finns det övervakningsfilmer på folk som håller på med valfusk i vallokalen. Från när den är stängd, så vad då liksom. Servrarna finns från Tyskland. Och så vidare, och så vidare. Och NSA har avlyssnat alltihop. Hela vägen, helt garanterat. Så är det. När eh, Sten, ja, Sten Allan Olsson Jr. höll jag på att säga, men Dan Sten Olsson, han gjorde ett asrasligt resultat. Och eh, det kan jag väl säga så här, det ligger också i det här paketet när det gäller de här globalisterna. De kör ju saker på haven med sin internationella handel. Och då måste det ibland smuggla saker och ibland måste det så att säga, komma ske dolt på andra vis helt enkelt. Och då bör man ha ett rederi. Där kommer Stena in i bilden. Så är det. Och då är det naturligtvis en given förutsättning för att det här ska kunna fungera. Åtminstone på den svenska sidan. Det är att man så att säga, har myndigheterna med sig. Och den myndighet det berör är i naturligtvis Tullverket. Då. Och att de inte insultade det är helt uteslutet. Det är helt uteslutet. Och det är naturligtvis en otroligt stor apparat i förhållande till hur litet det här landet är, som måste hanteras. Och vi kan ju så att säga, det är ju inte så att politikerna springer benen av sig för att ta tag i den här frågan och det kommer ju inte att hända därför att de är tillsatta av just det här systemet för att göra det de gör, det vill säga hålla folks uppmärksamhet bort eller fokus borta från de frågor som kan ge den problemformulering som gör att man adresserar problemet på rätt sätt, alltså och kan åtgärda det. De är inte här för något annat än det de gör, alltså. Så de gör sitt jobb. Det är det som är problemet i det här. Men det kommer vi kunna ta hand om när tillräckligt många förstår. Och det kan man ju se nu här på Facebook-sidor, det är ju otrolig skillnad alltså. Man tror inte det är samma, man, att man befinner sig i samma land som man befann sig bara kanske för ett år sedan. För det här går mycket, mycket snabbare. Det går snabbare och snabbare dessutom. All den stund ni börjar söka lite själva, lägga ihop saker, ställa en fråga och så vidare. Därmed inte sagt att jag, ni måste ställa frågor till mig mer, i, mer än vad ni gör. Alltså, för det, Jag har otroligt svårt att ens hinna läsa dem. Alltså. Så, men, men, det är som det är. Och eh, George Soros, han... Tycker nu i alla fall att eh, det här med EU, det är nog ingenting att hoppas på då. Det, oh, det, man kan ju säga så här, den, den finansiella ryggraden är bruten i det här. Det är ingen som tror på det här, eller marknaden tror inte på det här längre. Och då börjar han försöka täcka för Usse. Återigen, han är ingenting annat än en finanstorped. Han är liksom ingen ledande figur i det här. Han står inte för någon strategisk planering, han står, står inte på de här... Han äger inte de här stora företagen som så att säga gör de verkliga vinsterna och kontrollerar de viktiga funktionerna. Alltså, Telekominfrastruktur till exempel, det är en typiskt viktig grej. Han har inga rederier heller. Och han kontrollerar ingen naturresurs och ingen kraftförsörjning och så vidare. och så vidare Man kan väl säga så här att de här som befinner sig längre ner i hierarkin, de, är, ja, de är inte, har inte lika stor grundläggande impact i det här. Det är ju efterkonstruktioner som ska förespegla vad, någonting annat än vad det är. Alltså. Det är bara så, utan kraftförsörjning så är Bill Gates ganska så klen, alltså, det får man ändå säga. Och eh, ja, det är så att eh, den här FRA-lagen är en eh, internationell angelägenhet. Helt säkert. Och eh, vi kan väl säga att eh, när det här börjar tas upp då i svenska medier, på SVT då, att det är liksom att det här amerikanska bolag, vi är tvungna att lämna ut uppgifter till amerikanska myndigheter och det är liksom inte så mycket, då kommer man, så att säga, då kommer man hamna i en situation där ett dotterbolag i Sverige då, i den här koncernen, amerikanska koncernen, då, då måste de då, så säga, välja vilket regelverk de ska bryta mot. Men det här har ju så att säga, en omvänd bäring på något annat. Det är FRA-lagen som lagrar medger lagring av data som passerar landet. då från, som kan, det är från Amazon eller som är ett amerikanskt företag. Hur ska det här egentligen gå till nu då? Det är ju... Så säga, det är som upplagt för problem. Och det blir det. Och FRA-lagen lär inte existera. Särskilt länge till. Det är bara så. Helt enkelt. Och det kommer komma påtryckningar i den omfattningen. De redan har gjort det. Helt säkert. För att slopa den här skiten. Och naturligtvis den här soppan. Vi vet ju vilka det var som så att säga, drog igenom det här. Det var bidragande till att det gick igenom. Det är alltså Annie löv och det är Fredrik Federley. Att Fredrik Federley är uppe i rampljuset nu. Det vore väl faktiskt ganska smakfullt om man kunde visa då att Federleys umgänge och kanske också i egna fall har betett sig inte bara omoraliskt utan direkt brottsligt och att Federley var utsatt för utpressning. Och det är föga trovärdigt att Säkerhetspolisen missade det här umgänget. Det är faktiskt helt säkert. Och det lämnar väl bara en möjlig utväg kvar, då, så att säga. det här är Säkerhetspolisen som har pressat på. Och Säkerhetspolisen i Sverige är ju liksom inte hedligare. Det är alltså det svenska kontraspionaget och det är inte inga hedligare människor på det viset. Alltså. De springer en eller ett intresses rännarbanor, det är bara så. Och sen är det inte mer med det heller. Det är mycket nu som kokar ihop och vi så att säga, kommer ju se, man ser ju liksom hur det konvergerar direkt nästan. Det ska inte flygas härifrån till exempel. Det ska inte ut och resas något och försvinna. Så de ska finnas på plats inför någonting. Helt enkelt. Och SAS är oerhört hårt drabbat och de gör precis som Sten-Allan Olsson, en Oerhörd förlust naturligtvis och eh, det här går igen och det kommer vi att se eskalera också. Man kommer att plocka ner det här, säkert som amen i kyrkan. Och eh, en liten detalj är faktiskt lite festlig. Det var en, eh, ja, en atomfraktare, benämner Aftonbladet som, som tappade ett propellerblad och fick jättestora. Och den där var på väg till Sydpolen och det här är en lite intressant grej alltså för... och det, det, ja Lite utvik sådär. Och och det här det händer ju liksom inte sådär jätte så bara. Nej. Och vi, om vi... Det finns en gubbe som heter Admiral Bird. Han gjorde expedition, expeditioner till Sydpolen och, och han ska alltså, vid de här expeditionerna ska han ha leta efter, ja. <laughs> Jag kan säga, någon form av bebyggelse som man misstänker kan finnas där, hur man kan misstänka det om det är outforskat och aldrig varit någon där. Men, men det kan vi lämna där hem, liksom men, men i alla fall, och det, det här blir mycket dramatik och det, det är sevärda, mycket, mycket sevärda Youtube-klipp om det här som finns att titta på faktiskt. Och, men en sak som är lustig med det här, det är dro, dro, Dronning Måds land som finns där nere och det är, det är norskt alltså. och det här kan man fördjupa sig lite i, för det här är jättelustigt att se vilka länder det är. Och här kommer man ganska snabbt in på Nikita Khrushchev. Fast, och det är så alltså, Här kan man se ihop det på stora banan helt enkelt. Och, och det här är lite, det är faktiskt komiskt. Alltså, kom ihåg det, alltså drar ni land och, och det här med Admiral Bird. Och så kan ni börja pussla där. Och eh, ja, faktiskt. Tror eller ej, Sverige är inblandat grovt, som vanligt. Helt enkelt. Det är ju sällan någonting annat. Och ja, det är signalvärden alltså. Värdeladdningsmässiga innehållet i de signaler man medierar ut eller skickar ut via medierna. Och man spränger alltså en mina. Som man har hittat då utanför England och ja. Skottland om man räknar. Det är ju liksom, kanske inte säger så mycket sådär, men om man tittar på bilden och bildsättningen till det här, då är mina tom. Då har de ju plockat ur alltså sådär, den initiala grundsprängningen, allting som ska sätta fart på det stora sprängmedlet. Då, så att säga. Och eh, ja, man kan väl säga att eh, vi skrev så här, har man sett, ja. Delar av den tyska historien kring andra världskriget sprängs i luften fast det är ju under ytan. Vilket publiceras av RT. Ja, får man tänka till här alltså. Någon vill ha sagt en massa saker med det här helt enkelt. Alldeles säkert. Det är liksom inte kontextuella idioter som beter sig som Erik Welander vill. De, ska, de tänker inte så att de inte vill skapa tankar, de tänker tvärtom. Dem. De vill skapa tankar, de uttrycker sig lite kryptiskt. Det finns kontextuella budskap i de här texterna, i de här publikationerna och medierna. Det är så. Och eh, vi svenskar har ju blivit lärda då riktig svenska av den enda professorn som funnits i det. Och Det är det uttrycks alltså skriv Rakt, skriv kort, skriv enkelt. Skriv riktig svenska. Och samtidigt så skapar han alltså kanslisvenskan. Redan där, bara, bara där, måste folk nu förstå att det här är nog inte särskilt lyckat. Alltså. Det kan nog inte, kan inte gärna vara för det allmännas bästa. Det förefaller vara syftat eller ägnat till att gynna enskilda intressen på ett eller annat sätt. Att han sen gjorde Tyska skolan och ja, fick priser i Tyskland under världskriget, det kan vi lämna därhän. Men han hade i alla fall han om massa skolreformer i Sverige, efter kriget och så vidare. Och dessutom hade han hand om språkvården. Och som sagt, det har blivit vad det har blivit då med vårt Stockholms syndrom, Stockholms skola och Stockholms byråkrati. Ska vi gissa att den här Stockholms hade någonting med svenska att göra? Kan det vara så? Det kan det vara. Det kan det nog vara. Och då har vi det här som precis som vi läste upp från början. Det här är globalt. Och har varit jättelänge och eh, telekominfrastrukturen som allt det här är beroende av, den har kontrollerats av samma part under hela den tiden. Det är en maktfaktor som inte går att överskatta ens. Alltså, den, ju, den, den är ju så stor så att det är ju liksom ojämförligt med något annat. Och eh, ja, det börjar ju bli en och annan eh, poäng som är värd att notera och en värd eller en sån poäng då, det är den här. Förra veckan inträffade något underrapporterad men stor händelse i Japanska sjön. Alltså. Där den ryska flottan formellt anklagade en amerikansk jagare för att kränka Ryska federationens suveräna vatten. Händelsen involverade ett ryskt krigsfartyg som jagade jagaren medan man hotade Adrama-fartyget. Men USA förnekade att dess USS John McCain. Se ja. Kränkte ryska vatten och noterade att de inte känner igen Kreml Kremls expansionistiska tolkning av vatten i och nära Peter den Stores bukt, där mötet inträffade, incidenten inträffade. Just sådana saker, just den jagaren, just det namnet. John McCain, det var en djupa statens spelare big time. Och Det är inte alls omöjligt att den här är utskickad just med det tanken att väcka folks tankeverksamhet. Vad fan gör den där där egentligen? Vad har den där att göra? Väcka amerikaner alltså. Det är vad det handlar om. Och det här är ju så att säga plockat ur amerikanska medier nu. Det har ju nått över. Den här opinionsbildningen nu som sker, den är ju inte ägnad den egna befolkningen främst. Inte för de som bekämpar den djupa staten alltså. Nu är det omvärlden som gäller. Helt enkelt. Och det är någonting, är ju liksom saker som händer parallellt hela tiden som vi har sagt. De här olika perspektiven och sekvenserna i de här som så ska det emellan hela tiden. Och samtidigt som det här händer då börjar då Australien tjata om att de ska ha ja, militära allianser med Japan i det här. Och samtidigt som det här händer så grupperar då Ryssland ut luftrumsskydd i de här ja, omdiskuterade områdena mellan Japan och Ryssland. Det här är någonting som sker koordinerat och det sker för att fälla den djupa staten. För att fälla det här, den här strukturen som vi pekade på här. Alltså. Ja, den finns där och den har funnits där länge. Och när det gäller Japan så har det ju liksom varit någon slags larvekoloni för delar av västvärlden med ända bak då till showa kejsaren Hirohito alltså. Och även hans pappa hette också Hirohito då. Det var bara så det var redan då. Och det har aldrig varit något annat. Det kommer att bli väldigt annorlunda, helt säkert. Och... Eh, vi sitter som sagt här inne i kärnan och är jätterädda för att få covid. Fruktansvärt rädda. Svensken kryper ihop under bordet, suger på tummen. Han har en ömsom i veagången och ömsom i truten. Det är vad det gäller här alltså. Och när alla kryper, eller tillräckligt många kryper ihop under borden och ägnat åt den typen av uppbygglig verksamhet. då kommer det komma strömavbrott eller kraftförsörjningsproblem. Helt säkert. Lämpligtvis över jul då. Och då har folk bunkrat upp med mat och man får man går de kommer inte gå ut på gatorna då. Och då ska man alltså på något vis införa en mer repressiv ordning. Men det här är ju sånt som inte internationella samfundet som motverkar den djupa staten är särskilt begeistrad av. Man förstår att man måste ändra på den förutsättande grunden här. Att Investor kanske har idéer om att behålla Skandinavien lite mer intakt, det må ju vara så, men det är också helt säkert som så att det finns fler än vi som förstår att Norge inte har haft någon vidare självständighet under hela tiden. Sen att de inte är med i EU och dessutom med i NATO. Det säger någonting och det säger andra saker inte lika högt. Men... Det är i alla fall helt givet vad grunderna är för någonting. Och man kan titta på den politiska representationen i Norge. Ja, från andra världskriget och framåt till exempel. Och även under den här motståndsrörelsen. Det var ju liksom en, det var ett spektakel i många avseenden. Och det var säkert många människor som var jättebra där. Det, jag tror absolut. Men det fanns en hel del andra också. Helt säkert. Så, så kom igen Norge alltså. Vi måste lösa det här tillsammans med Norge. Helt enkelt. Annars går det aldrig. Det är helt säkert. Och eh, inte mig emot faktiskt. Det är friska fläktar från Norge, det måste jag säga. Det är otroligt roligt att se alla norrmän som engagerar sig i det här. Det är superbra helt enkelt. Och eh, det här håller på att spåra ur helt i andra delar av världen där de har hållit på. Olof Palme får naturligtvis ett monument i Chile. Jaha, vad fint då liksom. Det är väl, ja, bra. Det finns en hel del annat att säga om familjen Palme och Sydamerika och skapande av olika politiska ismer och implementeringen av de här ismerna i olika världsdelar och så vidare. Det har vi pratat om massa gånger och inte sällan knyter ihop sig i Thulehuset. Det är alltså det hus som heter Skandiahuset senare, som sedermera var platsen för där Olof Palme blev mördad. Då. Eller vad det nu var han blev. Och eh, Det här är en sån sak som det svenska folket står inför. Att de här nationalikonerna kommer gå åt helvete med musik. Helt enkelt. Det finns inga möjligheter för något annat. Det är inte så många idioter kvar som tycker att Investor är bra för någonting. Mer än sin egen nytta. Det är liksom... Det, det tåget har gått. I alla fall. Men eh, ja. Det är som vi har sagt också. Då, det här kommer ju sitta ihop som fan. Och eh, Michael Flynn är numera väldigt pratsam. Och ja, gör det han borde ha gjort för länge sedan, men då var det inte läge helt enkelt. Då fanns det olika saker som begränsade möjligheterna, men nu är det fritt fram. och eh, Han drar det så långt som att säga att det kanske vore bra att eh, ja, stänga av konstitutionen en stund och införa undantagslagar uh, undantags och genomföra ett val under militär bevakning. Då. Och det är ju ganska långt. Vi har ju en politisk militär i det här landet, fint, bra och då gäller det ju då att de har rätt sympatier fall de ska hjälpa befolkningen. Om befolkningen har fel sympatier så kommer ju inte de hjälpa befolkningen, ju jättebra. Det är ju fint. Det är liksom själva poängen med en militär eller ett rättsväsende eller så vidare. Men se vi har tvärtom. Och det kanske man ska tänka på att det är, liksom, det är en liten del på jorden som, ja, det är Norge och det är vi och det är Danmark i viss omfattning också. Ja. Monarkier också. Kan det finnas samband? Det kan det. Helt säkert, så är det så. Och ja, vad ska vi säga? Stockholmsbyråkratin. Den är vad den är. Och jag vet inte om vi... Det blir så mycket dummare helt enkelt, än vad det är just nu. Man kan säga att nu är det kaos på ekobrottsmyndigheten. Det är de där som alltid tar de här stora brottsliga bankerna som tvättar pengar globalt. Mm. Alltså de som kommer in på ekobrottsmyndigheten och jobbar, de har en speciell själslig disposition som inte kommer gå till den mänskliga historiens ja, monument för föredömen helt enkelt. Det där är det är vad det är. Och nu är det kaos i det där jävla råttboet. Och ja, jag ska publicera en lite trevlig grej om någon vecka när de är lite mer i blåsväder. Så... Ska ni få se hur jävla oseriösa de kan vara. De, jag har ett papper där de bad mig skicka ett överklagande. Det var inte jag som var... De la ner någonting som... De, ingen förstod varför. De, de andra myndigheterna ville att de skulle ta upp det här. De, de la ner det tre gånger. Och de andra myndigheterna hade aldrig varit med om det där. Det var väldigt konstigt tyckte de. Alltså, de förstod inte riktigt det där. Men eh, i alla fall en gång när jag skulle ta ut de här handlingarna så bad de mig skicka det till Molom. Jag ville ha nedläggningsbeslutet och grunderna. Alltså. Ja, det fick jag inte då, så jag överklaga. Det kunde jag skicka till Molom tyckte de. Det är alltså en visa då som beskriver det här landet, Molom, landet mellan fantasi och verklighet. Då hade du gjort om sitt brevpapper till det där då. Det var ju tjusigt, seriöst, jätteseriöst och så seriöst är det. Det är det garanterat mest korrumperade när det gäller ekonomin. Det ligger liksom i sakens natur. De som ska hålla på med ekobrott på så stor skala måste liksom ha en garanti för att det inte skiter sig. Man måste ha den myndigheten. Det är precis som alla. Alltså, när den här chefen för den ryska ekobrottsmyndigheten åker fast för att vara svinkorrumperad. Då då, ja, då är det ju en sak. Sen åker de fast i Tyskland samtidigt och nu kommer det här i Sverige. Det här är påpressat nu alltså. Det är koordinerat. De vet var det här sitter. Jag menar Tyskland, det är någon slags, ja, den här Klaus Schwab och Josef Ackerman där, det är ju som något par i det dolda som har ihop det, håller på ganska länge och, och Ackerman sitter ju i styrelsen på Investor. Och det är ju inte för att han ska bestämma över Investor om det var något. någon som trodde det, så är det inte. Det är liksom inte så det fungerar. Nej, det är faktiskt inte det. Och ja, det är väl lite trevligt att se att det tar sig ordentligt. Och som sagt, vi kan konstatera att en bra grej, det är när Tulsi Gabbard stöder Donald Trump öppet. Det är en taktisk grej. Det finns rätt många, så att säga, demokrater som inte är så där jättenöjda med det här fusket och myglet, den här tveksamma moralen och, och de vill liksom inte veta av det där och tillhöra det. De vill identif inte identifiera sig med den typen av verksamhet. Och då kan man ju säga så här att när Tassi Gabbard stöder det här med att man ska ja, pådyvla <hör> ja, utgivar ansvar för det de håller på med på internet, alltså det vill säga publiceras det lögner där, då är det de som hålls ansvariga för det. Och då går det ju inte att hålla på som de gör nu och ljuga hela tiden. Alltså de åker dit då alltså. Det blir ju rättsfall av allt det här. Det är, alla, hela det här transen med Russia Gate och allt det här. Det är ju liksom kåken som gäller för att hålla på sådär. I, i, när de får utgivaransvar. så kan de inte hålla på så länge. Det är bara det. Och, eller också får de då så att säga låta bli att censurera. Det är de val de har. Helt enkelt. Och det är skarpt läge nu. Det här stödjer Talse En rolig sak i förlängningen på det här det vore ju att man kan ju tänka sig att han måste ju faktiskt få med sig Demokraterna. Och Talse har ju den fördelen att hon är militär också. Och har faktiskt varit ute i blåsväder och skarpt läge alltså. Och ja, det är som man säger så här. att det det behöver inte vara helt fel att ha en demokratisk vicepresident till exempel. Vi säger inte att vi, att vi vet att det blir så eller sådär. Men vi tror inte vi ska utesluta det i alla fall. Faktiskt. Det kan vara ett sätt att lugna ner alla dårar som finns runt de demokratiska lägren. Faktiskt. Och så att säga stilla kärnan lite grann i det där. Hon gjorde ett bra intryck under presidentkandidatkampanjerna. Det är ingen snack. Hon kan vara det som gjuter olja på vågorna och enar befolkningen faktiskt. Och det ska man kanske inte helt släppa då. Och eh, internetjättarna kommer naturligtvis att få en del besvär nu närmsta dygnen med de här nya så att säga, ordningarna som kommer att anbringas för deras tillvaro. Och det är väl väl förtjänt då, då kan vi säga. Eh, ja, eh, det blir ju en tråkig historia där när det kommer bevakningsfilmer övervakningsfilmer och eh, vi kan också vara helt säker på att eh, det här gänget bakom Donald Trump, de kan spela schack. De kommer inte spela ett enda kort i fel tid. Det är helt bombis. Det kommer spelas klockrent. Och eh, jag har fått lite frågor och det blir ju lite sådär... Äh, ja, vad ska jag säga? Gesara och Nesara och så vidare. Så här, och det här reset och så. Men, och, ja, jag vet inte. Den, alla sådana där teorier har ju de, det är gemensamt att de glömmer bort det här med att betalningsmedel är räntebelastad skuld. Det går liksom inte att ha någon reset och sen ska skulderna vara kvar. Då måste ju skulderna bort. liksom. Det är skulderna, skuldernas räntekostnad som är problemet. Det är ju det som är den ekonomiska krisen. Och, och reset då, det innebär att alla skulderna ska bort. Och Det där är ju inte så lätt liksom. Ja, om, man säger så här, om man inte har total skuld det kommer ju naturligtvis inte de som har betalat av sina skulder, de kommer ju inte ens vilja det. Och svenskar är ju så här, om du får en miljon, vill du ha den då? Ja, det vill jag, säger alla svenskar. Så här. Ja, ja. Men om alla andra får en miljon, vill du ha den? Då kan du kvitta. Ja, så. Så, det är ju det mindsetet hos den svenska befolkningen. Alltså. Det är ju bättre att de andra är avundsjuka trots allt. Vi har ju den svenska avundsjukan att vila våra trötta huvuden på. Ja, och Det här med trötta huvuden är ju vad det är i Sverige alltså nu. Men det har, aldrig, det har aldrig någonsin i svensk historia funnits en så upplyst och medvetet medveten befolkning som nu. För då hade det aldrig kunnat gå dit det gick. Så här många har aldrig fattat så mycket. Det är inte en chans. Och det kan de aldrig göra någonting åt. Det är för sent. Det här växer och vi kommer att vinna. Punkt slut. Och För de som vill skratta lite kan man kolla på Mike Pompeo som har ett litet meeting, en liten briefing där med amerikanska ambassadörerna. 50 stycken. Och berättar då att den kinesiska staten har gjort en lista på alla guvernörerna och listat upp dem i punkter då hur ja, de förhåller sig, deras inställning till Kina då, om den är jättepositiv, inte alls positiv eller rentav negativ då, motsvarande skala då. Och, och så säger jag, de, så det fina med den listan, den är att det spelar ingen roll vad guvernören själva tycker att de är, för den här kategoriseringen den har redan kineserna gjort och bestämt. Och Hur han nu har fått tag i den där listan, det kan man ju fråga sig, men han har förmodligen fått den från Kina. Det kan vi väl utgå ifrån. Och Det i sin tur implicerar ju att det pågår någon form av kommunikation med några i Kina i vilket fall. Och Vi kan ju säga så här att det, det är ju inte de kinesiska oligarkerna som gynnas, av det här som Mike Pompeo håller på med. Det är helt bombis. Det lustiga är att Kinas befolkning, de gynnas inte heller av det som oligarkerna håller på med. Och den kinesiska staten som inte är den kinesiska djupa staten, de gynnas inte heller av det här. Det är bara så alltså. Och det kan liksom inte vara på så många andra sätt i det här. Och, och naturligtvis, här hemma har vi då massa, ja det blir bara yvigare och yvigare, eller mer och mer yvigt. Och, Ja, det är knappt värt att bemöta trollfasonerna längre. Men alla kan se vad som händer och de flesta klarar ju av att lägga ihop de här sakerna. Om den där gör så där, då måste det förhålla sig till det där. På det här viset liksom. Och så sitter det ihop. Och så är det bara. Och Det är klart, det är tråkigt nu när det inte blir så där jättebra för CNN, som är då strategisk partner med Expressen, som ägs av Bonnier då. Och det är ju DN också. Och så, vidare, och så vidare och så vidare. Ingift familjen Wallenberg och så vidare. vidare. Sådär. Och eh, ja, CNN går väl sådär helt enkelt. Och eh, vi får väl se om det blir en uppköp av någon. Vem vet, vem vet. Och eh, nu ska de få i alla fall, nu ska alla sådana här covidvaccinpass som liksom man ska ha. Och man ska ta fyra gånger då, då och så vidare. Det här är ju vad det är. och Netflix är vad det är för opinionsbildning och så vidare. Med, ja, det var, nej, det var inte det där den här Tjernobyl-historien gick. Det var den andra det. Men nu ska det ju komma då en film om Stig Engström. Och där ska Robert Gustafsson spela då, Stig Engström. Och han som var så rädd och rädd och vågade inte prata för det här. Och så vidare. Nu springer han rakt i follan här alltså, med dragselen på och försöker släpa opinion. Tjusigt, tjusigt. Jag tyckte han var rolig en gång i tiden. Alltså. Nu tycker jag han är mest eh, tragisk, ska jag säga. Och eh, som sagt, i your, Georgia där, så, Georgia on my mind, så tycker den här Governor Kemp att det är dags att titta lite på valsedlarna. Han är rädd om arslet helt enkelt och han vill inte ha en gaffeltruck med röstsedlar uppkörd i -gången, helt enkelt. Det kan man väl sammanfatta det som. Och eh, här i Sverige så sprattlas det allt mer larvigt då kan vi säga. Och eh, fullriktigt så kommer då John Ratcliffe med ett meddelande om att Kina är det största hotet mot nationell säkerhet för USA. John Ratcliffe är alltså DNI, då, alltså Director of National Intelligence, en sammanfattande säkerhetschef. Och han förstår också att Mike Pompeo har fått de där listorna av någon. Ja. Och han förstår att den djupa staten finns i Kina. Problemet just nu är att amerikanerna förstår inte att det finns en djup stat i Kina också. De är fullt medvetna att de har en egen. Det är helt säkert att de fattar. I en växande omfattning och fort går det också. Det är liksom inget... Nu är det deep state hela tiden när Sidney Powell och den här andra advokaten, när de står och håller då. Det är deep state hela tiden. alltså Men här i Sverige kan vi sätta det i perspektiv då att här finns fortfarande inte den djupa staten. Då ska man veta så här att den här göken som är då är Sveriges främsta expert på underrättelseanalys och svensk säkerhetspolitik då, Enligt bokens baksida. Han vet att den djupa staten finns. Så han har till och med skrivit en artikel i Sydsvenskan om det. Men det är bara mörkas. Alltså. Den finns uppe. Det är bara att googla. Magrell, eller, Magrell, djupa staten. Så kommer ni hitta den där. och Det är som liksom ingenting att prata om. Och Han beskriver det sagt. Men här, nej, här är det tyst. Faktiskt. Ja, och det här med Kina är ju en intressant fråga då. För där har de suttit länge. Där har det varit förankrat alltså sedan de ostinska kompaniernas dagar. Och vi har skrivit så här angående en, den här länken om John Ratcliffe, att det kan nog förväntas bli lite körigt för den djupa staten i Kina och Ryssland och Turkiet. All den stund som det blir klart att Donald Trump sitter kvar där han sitter. Och så fort, så att säga, när fallbilen börjar gå. Då kommer det hända saker i Turkiet, Kina och Ryssland senast då alltså. De är väl förmodligen rätt säkra på det redan nu och har så sagt de här Ja. Ekobrottsmyndighetschefen i Ryssland där och så vidare. Och så vidare. Men, men vi kan vara helt säkra på att det kommer att ske mer en, upp, en öppen acceleration då. Och eh, det är väl ingenting som glädjer det svenska etablissemanget kan man säga. Och det vet man ju numera. Helt säkert att det är på det viset. Därför eh, det händer saker i olika delar av världen som pekar på en viss given utvecklingsriktning. Vi har pratat om att Erdogan kommer ena de turkisktalande folken under ja, så en religiös förespegling. Det, för. det här religiösa kommer sen att sekulariseras. Det är helt givet. Så som händer nu det är alltså att den här Zelenskyj i Ukraina och Recep Tayyip Erdogan närmar sig varandra. Mm. På Krim finns det krimtatarer. Som är turkisktalande också, enligt uppgift då. Ja. Och muslimer. Det här är ju rätt så intressant kan man säga. och eh, Det kommer ju naturligtvis få rätt så dramatiska effekter på omvärlden, om de här två blir allierade. Givetvis. Och sen att de i historien bakåt, sen Chrusjtjovs i alla fall, har haft en gemensam leverantör av telekominfrastruktur. Det är ju lite som det är, kort sagt. Helt enkelt. Och det har i sin tur lite grann att göra med underrättstjänster och sådana där frågor. Ungefär som den här boken här beskriver. Som, inte, som ändå bara är ägnad att ska, göra skademinimera. Ska och som man inte ser i hela, man ser inte gubbarna bakom och sådär lika tydligt. Men det kan man ju googla själv och se vilka de var. Istället. Så det är inte så jättesvårt. Och eh, det är ganska så intressant när Erdogan och Selensky närmar sig varandra. Selensky han är ju den som försöker då hjälpa till och få ukrainska myndigheter att, så att säga, lägga i ljuset av verkligheten vad familjen Biden håller på med i Ukraina. Och... Eh, Samtidigt som Zelenskyj och Erdogan håller på med det här så går Erdogan ut och säger att han hoppas att Frankrike ska bli av med den här macron helt enkelt. Macron-problemen är inte bra alltså. Och det kan väl vara lite tänkvärt att det sker just nu i ljuset av det här med Erdogan och sekulariseringen av islam. Det är ju inte så att Frankrike saknar muslimska inslag. Invandrade från Afrika till exempel. Det har de gott om. Mm. Och det här måste man hantera på något vis. Helt enkelt. Här hemma händer de dummaste sakerna naturligtvis eftersom det är det värsta träsket på jorden. Åsa-Nisse kliver in på scenen och man tror fan inte att det är sant alltså. Det är alltså jordens kanske sämsta prognosmakare, förtroendeupprätthållare alltså, som är i farten när det gäller kronviruset nu också. Och då menar jag inte valuta här alltså. Alltså man kan ju tycka att en räntebelastad skuldvaluta är ett virus också. Och heter den kronan så heter det ju kronan. Men, men. Det är... Så att det här systemet är alltså byggt för att allt färre skulle bli allt rikare på allt fler människors bekostnad över tid. Det är så systemet fungerar i och med att valutan är vad den är. Punkt, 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 punkt. Så, och Finns det ingen skuld, finns det inga pengar. Finns det inget betalningsmedel då? Principvärdet för betalningsmedlet är skuld. Räntebelastad skuld. Så det är inte ett dugg svårt. Det här kan ni nu. Och ja, då är det i alla fall så att nu ska Nisse försöka gjuta illusioner. Han säger ju att han är då en estradör och schaman själv då. Och det kan man ju säga så alltså han ska bara bygga förtroende för det här systemet som uppenbarligen har ett så jävla dåligt syfte. Och då kommer han in och slår ett slag för att det gäller alltså att vi måste vaccinera oss fort. Redan då, oavsett, precis oavsett allt annat, så måste folk fatta att om åsa Nisse kommer ut och säger en sån sak, så är hans uppgift alltså att upprätthålla det här valutafinansiella systemets funktion. Det vill säga att allt färre ska bli allt rikare på allt fler människors bekostnad. Det är inte i form av någon jävla ja, virolog eller något sånt där. Va? Det är inte därför han sitter där och säger de här sakerna. Det här har att göra med det här viruset. Därför att viruset är en kuliss för det här ekonomiska haveri som hade kommit ändå. Och det är väl möjligt, det kan väl vara så att man har lagt upp det på det viset att nej, tyvärr det svenska folket, ja de har vaknat så mycket, de vill inte ta liksom. Och det räcker ju med att tidningarna publicerar tre gånger. Att om man säger så här, nu är det 62 procent som inte vill helt plötsligt och förut var det bara 35, 40 och nu det plötsligt, nu är det 74 liksom. Ja, då kommer ingen göra det helt plötsligt. Sån flockmentalitet är det här, så det är oerhört lätt att vända också. Och de är tvingade. De sitter inte och publicerar den här typen av idiotiska artiklar för att de vill göra det. Det finns inte en möjlighet. De har ju precis Alltså den omvända effekt, opinionsbildningsmässiga effekten till vad de hela tiden har eftersökt tidigare. De har ju vänt i det avseendet och det här blir ju bara ännu dummare här ju längre fram vi kommer. Och När Stefan Löfven då, Svetsis där, Svetsloppan, han skriver så här, det är, det är skriver så här, Löfven lovar gratis vaccin, tre grupper prioriteras, man kan inte välja tillverkare. Okej, okay, vi måste ta just det vaccinet. De vi kan inte välja. Nej, så fint. Men ekonomi har ingenting med någonting att göra då heller då förstås. Utan Hur liksom? Man kan inte köpa det själv utomlands och tro att deras vaccin kanske innehåller lika mycket gift som svenska vacciner kanske möjligen kan innehålla. Om man är osäker själv och rädd för att vaccinera sig. Men nej, och det här är ju liksom så här. Det är over the top signalering så det är, ja. Och det finns ingen anledning att misstänka att vaccinering med andra vacciner inte kommer att godkännas av en anledning då. Alltså nej, okej, okay, då fattar vi det. Så kommer vi till den här riktiga jävla grejer alltså. När då, ja, Sten-Allan Olson säger det här, men stena alltså, Dan Sten Olsson nu, sitter och säger alltså att han försvarar den ryska annekteringen av Krim. Samma Krim där de här tatarerna fanns, eller finns. Det kan man säga så här, Det är en sån 180 grader så det liknar ingenting. Helt bombis. Men det här är ju någonting som är bortom patetiskt nu alltså. Det här kan man ju konstatera att han det måste vara en rejäl fallbild över huvudet på de här nu. För det här leder ju inte till någonting som kommer gynna dem, att folk börjar fatta det här. Det finns ju inte en plan alltså. Glöm det helt enkelt. Och ja, på tal om då, det här händer ju så i samband med Recep Erdogan och Ukraina Zelenskyj, så alltså det är inte roligt att vara uppkäftig då. Det är samtidigt alltså det här händer, det händer parallellt så här. Och och det går ju inte så bra för SAS. Det gick ju inte så bra för Stena heller. Nej. Och ja, i Österrike så har tidigare finansministern då dömts till åtta års fängelse i ett omfattande korruptionsmål. Vän av ordning måste ju säga så här då om man ska vara snäll mot systemet. Då man ju säga så här, men det var väl tur att de fick fast dem då. då. I alla fall, för det, det, det där hade ju aldrig funnits tidigare. Det var ju så bättre förr liksom. Mm. Internet har inte gjort någonting mer transparent. Det var mycket mer transparent förut. Det var lättare att se. Det gick lättare att kommunicera på horisontalplanet förut när det var brevduvor och så där. Så, typ, alltså. Och, eh, på det kan man väl lägga då att Vladimir Putin har väl någon, enda, någon enstaka kontakt där i Österrike och för att göra så att säga det här lite tjusigt så här avslutningsvis så kan vi konstatera att Ivar Arpi på Svenska Dagbladet lägger ner. med någon form av... ja... fånig journalistisk nekrolog över sin verksamhet eller? Kanske det, man vet ju aldrig. Men ja... Vi minns. Och internet minns. Och det är en jävla skillnad mot tidigare. Man kommer inte undan med sånt som har gjorts under tiderna internet har funnits. Finns inte en möjlighet. Det finns bara inte. Och ja, våra frågetecken kommer att bli utropstecken och det kommer att ske med hjälp av er och det vi gör tillsammans. Och eh, det rullar ju lite lutar som ni märker själva. Och som sagt, stöd gärna på oss genom att prenumerera på Facebook-sidan eller be era vänner och bekanta göra det. Se till att fler följer den här typen av klipp då. Och eh, ja, vi är tacksamma för gåvor på Swish och Patreon och för att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och eh, ja, vi får väl se hur länge vi kan hålla oss borta från att göra ett ytterligare mys för att fylla i det här. För nu händer det grejer så snabbt så att det är värt att, så att säga, sy ihop de här. Nu kan man se hur, alltså hur Erdogan, Ukraina och det här sitter ihop. Och sen kommer utspelet från Stena Line som har smugglat grejer i hela jordklotet så länge som helst. Då. Hur det här liksom börjar vävas ut och vävas ihop. Ja, med det så önskar vi väl härskapet en väldigt trevlig helg.